Hej allesammans, välkommen till en ny vlogg och mitt badrum. Jag står här nu, jag har varit vaken en liten stund. Jag har varit ute med Harley, jag har klätt på mig och jag har tvättat ansiktet. Nu ska jag sätta på en liten mask som jag ska ha medan jag gör morgonbestyren, typ frukost och så. Alltså, vilket dygn det har varit. Jag ska sätta på den här tiden, jag ska bara ha en sån här liten spatel. Jag, Harley kissade blod igår. Så det var snack med veterinärer, det var härj, det var kaos. Men han har inte kissat blod nu på morgonen. Han har varit helt okej hela morgonen, hela natten. Så att jag är inte så orolig längre, men jag har varit ett jävla nervöst wreck. Det här är för övrigt ifrån märket I'm From. Det är ett koreanskt märke som finns på Glow ID bland annat. Och den heter Honey Mask bara. Det är en återfuktande mask som inte riktigt torkar ner så mycket. Så man kan ha den på ganska länge. Den luktar inte jättegott kan jag säga. Men det går över så fort man liksom inte står och gluckar på det. Den går inte runt och luktar och illa hela tiden. Jag tänkte att jag skulle börja med en liten mask för att jag känner mig... Ja, jag känner mig skakig ifrån några år. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra idag. Jag ska hämta lite skor som jag har beställt. Jag ska... hänga med hunden, jag ska göra ordning lite i mina sminkskåp för att jag har köpt nya vad heter det, organizers typ, etc. Ni kommer få vara med, så jag behöver inte berätta för er vad vi ska göra. Utan vi börjar bara och går med. Eller vi kör bara, ni får vara med. Som sagt, den luktar inte jättegott, men den är jättehärlig på huden och lämnar min hud jätteåterfuktad. Så jag ska bygga ut den här lilla borsten som jag applicerar med är från Brushworks. Det är ett brittiskt märke tror jag, men de finns här i Sverige på flera ställen. Jag länkar dem här nere, de här maskborstarna. Really like. Det har ju onekligen varit då ett ganska traumatiskt dygn. För att jag härjar ju upp mig direkt. Jag tänker ju att Harley ska dö varje gång han nyser liksom. Och it is what it is. Han kommer inte att dö. Men jag måste lära mig att hantera det. Nu lägger jag bara upp en liten länk på storyn när jag använder min mask. Might as well, ni vet. Nu är man ju ändå... heltidsinfluencer. Om ni inte har sett förra vloggen så måste ni givetvis börja där. För att det här med vloggar kommer nog inte att ske varje dag direkt. Men det kommer att ske från och till. Jag såg nu att den här masken var slutsåld på Glow ID, men det gör ingenting. Ni får köpa den en annan gång. Den kanske har kommit i lager igen tills den här vloggen kommer. Nu står jag i köket, den håller på att göra kaffe, min kaffemaskin. Jag är 0% hungrig ungefär. Nej, jo, jag är 0% hungrig. Man kan inte vara mindre hungrig än vad jag är om man inte är proppmätt. Jag står här med masken på givetvis. Jag ska ta en liten macka och dricka mitt kaffe. Hoppas att jag får upp lite energi den här dagen. Alltså, när Harley mår dåligt alltså. Ska du vara med dig? Kom. Då mår jag skit. Här är mammas älskling, inte masken. Åh. Här är mammas älskling. Han är riktigt liten skit. Nej men du vet att det stressar mig när djuret mår dåligt alltså. Det får man verkligen säga. Men det här är min baby Yoda mugg eller en av mina baby Yoda muggar. Så jag gör en liten ostmacka bara med pågenlimpa. Och sen fortsätter vi dagen alltså. Så får vi hoppas att energinivån ökar. Och känner jag mig själv rätt så kommer den att göra det. Nu sitter jag här med mitt kaffe. Supervarmt vid datorn. Och jag är ju som sagt väldigt trött. Så det blir lite low-key här nu på förmiddagen. Jag ska svara lite på kommentarer. Som jag alltid försöker göra på morgonen. Alltså tidigare har jag ju svarat på alla kommentarer som har kommenterat på alla videor någonsin. Sedan någon månad tillbaka så går det inte längre. Alltså jag hinner inte, då skulle jag göra bara det. Och det är ju jättekul, jag blir så glad när ni kommenterar såklart. Men jag gjorde en... senaste videon jag la ut när jag spelade in den här videon, det är säkert några videor från er. Då så la jag ut en testa bestseller från Skin City. Och det är ju fortfarande 20% i inspelande stund då på Skin City. Så jag ska testa att kommentera lite om det är några som vill ha hjälp att hitta några saker. Så det ska jag göra nu medan jag dricker mitt kaffe. Nu har jag suttit här en stund och... svara på kommentarer. Igår var jag hämtade ut det här paketet. Ni som känner igen det vet, det här är Glossier. Alltså deras påsar. Och jag har beställt allt det här till er. Inte i den här videon. Jag tänkte bara visa dem.
för att det är någonting här i till mig också. Jag äger typ allt från Glossier, jag tycker jättemycket om Glossier. Jag har beställt alla deras, vad heter det, såna här bomb.com och alla cloud paints som jag ska ha en tävling med. Men, och jag har också beställt den här nya. Det här är deras, nu ska vi se här. Hej Olle, vill du vara med? Bra, bara. Okej, okay, du ville bara hoppa på mig. Mm, det är rimligt. Det här är Glossiers Cleanser Concentrate. Och det här är alltså en djuprengörande rengöring, har jag förstått det som. Den ser asnice ut på internet. Just nu håller jag fortfarande på att testa Rituals hudvård. Jag är när som helst klar faktiskt, eller jag börjar närma mig klar. Oh, glasflaska, fancy fancy. Cleanser, clarifying face wash. Det blir så här, man ska applicera en eller två pumpar på blöt hud. Man ser in i 30 sekunder, eller 60 sekunder. Och låta den aktivera då, och sedan ta varmt vatten och pat dry, står det. Så det ska bli spännande att se. Och jag köpte en sån här till er också, för jag tänkte att det kunde vara kul för den som vinner de här sen. Jag vet inte riktigt i vilket mån jag ska ha tävlingen. Kom Harley sen, sluta stå och hoppa på mig. Jag vet inte riktigt i vilket håll jag ska ha tävlingen, men när jag har det så kan det väl vara kul med nyhet. Så att jag har beställt allt det, och deras solskydd tror jag också att jag valde till er. Så det blir kul, det är mina favoritprodukter ifrån Glossier. Vad äter upp min finger för, har jag mat där? Va? Det är mina favoriter ifrån Glossier, så det skulle bli jättekul att tävla ut. Men den här ska jag testa snart, en rengöring. Alltså jag börjar känna mig ganska klar med Rituals nu. Alltså jag gillar en del saker och jag gillar en del saker lite mindre. Och nu kan jag liksom börja smyga in lite annat igen, för nu har jag liksom redan made up my mind. Ska du hoppa till soffan? Det vill du inte, okej, kolla. Så är det, jag vet inte vad jag ska säga, men jag har köpt massa såna här till det i alla fall. Och det kommer, ni kan ge förslag på vilken typ av tävling som ni vill ha. Om ni vill ha en här, och sådana fall i vad för typ av video, och eller om ni vill ha på Instagram etc. Skål på det. Jag har haft den här masken på mig i 40 minuter snart nu. Så jag tänker att jag ska gå och ta av den alldeles snart. För att jag är rädd att jag ska kladda ner den här tröjan ish. Den här köpte jag i förra vloggen ju. Den är jätteskön, den här tröjklänning grejen. Innan vi ska leva vårt liv. Är du trött Ali? Har du klött mamma älskling? Då vill jag ju sova till den natten. Apropå Rituals så har jag fått ett bud från Rituals med lite hårgrejer. Jag visste inte att de hade hårgrejer. Det här är Rituals Elixir Collection. Det här är Volumizing Hair Mousse. Det här är Fixating Hair Spray. Den har också UV-filter står det. Jag tänker att det skyddar håret lite mer. Sedan har jag deras Keratin Recovery Hair Mask. Och Protecting Blow Dry Spray. Och Intense Nutrition Hair Mask. Jag visste att de hade shampoo balsam, så jag tror kanske att de här sakerna är nya, för att jag känner inte igen dem överhuvudtaget. Sen är jag inte, som jag pratade om i min hudvårdsvideo med Rituals, inte jättebekant med märket som den är. Så kanske de har haft det, kanske är det nypaketerat, jag vet inte. Men det var i alla fall jättekul. Jag hade tänkt att testa en del av de där sakerna igår, men så blev det som det blev med Harley, och jag var tvungen att duscha håret ändå. Så jag gjorde det. Jag har inte stylat och ingenting, utan jag lät det bara lufttorka, så jag ska fixa det lite senare. Men it is what it is. Nu ska jag gå och tvätta av med den här masken. Det bästa med den här masken är just att den inte torkar ner någonting. Alltså den är så här kladdig och god under hela grejen. Alltså annars så, masker som torkar ner, de slutar ju liksom att funka när de har torkat ner, typ lermasker och sånt. Så då är det ingen idé att ha det på sig. Men den här är liksom, den kan man ha upp till en timme på sig liksom. Alltså det är klart att den torkar ner lite grann liksom, men inte, inte som en lermask eller något annat liksom. Which is very nice. Nu kommer min hud kännas fab hela dagen. I just know it. Men som sagt, den luktar lite barnmat typ. Nu kör jag bara lite med, istället för, jag har redan tvättat ansiktet och så. Men man ska få bort den här masken helt från ansiktet. Då brukar jag bara köra ett litet ansiktsvatten på en liten pad istället. Och jag använder ett exfolierande ansiktsvatten ifrån Boots, som jag tycker väldigt mycket om, med glycolic acid. Då får jag med de sista, det var inga rester typ från masken, men om det skulle vara, ska jag passa på att exfoliera lite grann. Så jag får bort allting. Sen går jag in med mina Rituals grejer som vanligt. Det tråkiga med de här testen är när jag känner mig färdig så här. Alltså jag tror liksom inte att resultatet kommer bli något annorlunda på Rituals videon än vad jag trodde, alltså nu tills jag är färdig. Men ändå så har jag lovat mig själv att jag ska göra en viss period. Och så ni vet sådär, så att nu känns det bara så här. Jag vill testa någonting annat. Jag vill ha någonting annat på min hud.
för att jag tycker att det är väldigt roligt. Min hud har mått väldigt bra på rituals grejer alltså. Men mer om det i den videon. Men det är inte det som är det negativa nu fick jag under dagen. Jävla piss. Men det är ju så roligt att testa nytt. Det är ju inte alltid bra att testa nytt. Det är det inte. But it's so much fun. Och ni står på mitt mantle combo i badrumsskåpet. Så det får jag ta i slutet off cam. Cause I ain't moving you. Just so you know. Jag tror att jag ska faktiskt städa mitt sminkskåp härnäst. Jag ska inte direkt städa, jag ska visa er vad jag ska göra. Jag har tänkt att spela in en sminkkollektion, men mina läppprodukter har varit kaos. Nej, jag fick olja på min tröja. Hora. Igen. Fan. Den här är helt ny. Jag ska gå direkt och slänga den här i något typ av tvättgrej. Okej, så här ser mina sminkskåp ut för er som inte vet. De här akrylbackarna köpte jag början av året, kanske. Väldigt nyligen i alla fall. Och gjorde om. Jag är så nöjd. Saker får plats så mycket bättre. Jag behöver verkligen rensa igen dock, för det börjar bli fullt alltså. Men den delen som jag inte har liksom fixat, det är den här. Det är, nej, nu ska vi se så ni ser, det är läppstiften. Och anledningen då, nu ska vi se här så att ni ser, är att jag har alldeles för mycket läppstift. Så jag har köpt såna här stora backar som ni så, eller här borta som är större liksom. Det har jag köpt även till läppstiften. Så det ska vi göra i ordning idag, tänkte jag. Men först ska jag nog bara plocka undan lite sånt här. Det mesta är bortplockat, men ni ser att det är lite stökigt här och var. Där ligger min lilla woofe. Sur för att jag pratar. Låt mig sova, mamma. Så det ska vi fixa idag. Så att jag sedan här i dagarna kan göra någon typ av sminkkollektion till er. Jag vet inte om det är sånt som folk fortfarande tittar på. Men jag tänkte i alla fall att jag skulle göra dem. Inte annars för att det är roligt att dokumentera hur det har ändrats över åren. Så, det ska vi snart göra. Okej, så jag har inte direkt tänkt någonting. Det här är inte en utrensning. Det kommer kanske fler sådana videor snart. För att jag har alldeles för mycket i skåpen. Men det är inte så jättelänge sedan jag gjorde den. Så jag skulle vilja vänta lite till. Men i alla fall. Men jag funderar på om jag ska köra lipgloss, liquid lipsticks, vanliga läppstift och annat. De här, en av de här i alla fall, ska jag ha framme på bordet istället. Där jag har massa läppprodukter som jag använder ofta liksom och mycket just nu. Ska man byta den lite? Jag vet inte riktigt. Jag kör något sånt här tror jag. Får vi se. Förlåt, men vem har så här mycket läppglans? Det här är ju vansinne. Här är, nu ska vi se här då. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra det. Det här är i alla fall liquid lipsticks. Det känns ju ändå ganska rimligt om jag ska vara ärlig. De flesta liquid lipsticksen fick ju dra åt helvete när jag rensade sist. Men jag har också lite härifrån NYX. Men jag tänker att den är ändå NYX-specificerad så den kan väl få vara där. Men ja, jag gör väl något med det här tänker jag. Jag vet inte. Något ska man väl få ihop, tänker jag. Jag måste sortera den här lite, tror jag. Jag kanske får göra en high-end och en vanlig lipgloss, kanske. Mammas hjärta ligger och solar. Är det skönt, älskling? Åh. Solen är framme idag. Den har inte varit framme innan hotminnet. Alltså, den här veckan har bara varit regn och piss och skit. Så vi ska definitivt gå ut på en lång promenad sen. Men nu får Halle ligga och sola. Nu sitter jag och svarar på kommentarer. Om ni någon gång undrar varför jag... Eller på DM, menar jag. Om ni någonsin undrar varför jag inte svarar. Det här är bara i morse. Alltså det laddar och laddar. Ni ska se. Alltså det är liksom... I can't answer all of them.
Eller jag försöker verkligen att läsa allting och trycka mycket gilla och så. Men ni får liksom inte bli ledsna och arga för att jag inte kan svara på allting. Jag vill ju, jag är ju så glad för ert engagemang. Men om jag ska svara på allting, då kan jag inte göra någon annan content. Så jag ville bara säga det, att jag sitter här lite stund nu och trycker på gilla-knappen på era fina små kommentarer. Jag vet inte hur jag ska göra det här, jag får stress. Jag skulle behöva en personlig organiserare här hemma. Vad säger Dolly? Är du uppe för jobbet? Han är ju inte en så aktiv assistent tyvärr. Han brukade vara lite mer go. Men nu är han en gammal och skruttig, vet ni. Han gör ingenting. Kolla så söt man kan vara. Ligga och sula lite. Ja. Nu tillbaka till det här. Vem äger en så här mycket lipgloss? Vet inte vad jag ska göra. Jag är klar nu. Håller jag gett upp helt. Nu har jag rensat i lite så här. Det blev budgetlipgloss, dyrare lipgloss, alla vårdande grejer, liquid lipsticks. Den som jag ska ha framme, här i är det allt möjligt, ni kan ju få se. Det är allt möjligt liksom. De nya liquid lipsticksen från Indie Beauty, det är lite utav de här liquid lipsticks, vad heter de? Shine Loud från NYX, det är massa olika läppstift, läppglans, läppbalsam, lite läpppennor. Allting som jag kan tänka mig använda. Så att jag använder lite mer av mina läppprodukter. Jag är väldigt, väldigt mycket vanemänniska annars. Sen här så låter jag de små vara. Oj. Jag kanske ska filma rätt. De små vara. Och jag har låtit dem vara med läppstiften som de har varit. Förutom att jag då har gjort en ny med läpppennor då istället. Så jag ska försöka få in dem i skåpen där borta. Jag måste köpa lock till dem här, men jag vill inte göra det innan jag visste hur det skulle stå. För nu kommer de behöva stå staplade, men det är ingen fara. Jag ska ändå gå till gallerian sen, så jag kanske bara passar på att köpa det då. Men nu ska jag nog bara sitta här lite mer med min telefon. Och gosa med min lilla hunden. Jag lyssnar på den där... Jag lyssnar på den där podden som jag pratade om i förra vloggen också. Sekter. Och det här avsnittet är ett avsnitt där de pratar om hur man tar sig ur en sekt. Väldigt intressant. Verkligen. Så den ska jag lyssna klart på och svara på lite fler kommentarer. Men det här blev ju jävligt bra. Faktiskt. Jag ska bara få in dem i skåpet också. Okej. Nu sitter jag vid mitt sminkbord lite grann. Oj oj. Jag tvättade ju som sagt håret igår och sen var det inte riktigt... torrt när jag gick och la mig. Jag testade den nya Olaplex-masken igår. Moisturizing mask, chupola chupola, jag länkar den här nere, vad nu heter. Och den känns jättebra, mitt hår känns supermjukt och liksom inte duggtort och så. Så det kändes ju bra. Jag behöver ett torrschampo. Jag har cleansing powder här ifrån Maria Mila. Som jag tycker är lite svår att dosera. Nu ska vi se. Jag brukar dutta och sprida ut det lite grann. Oj. Innan jag masserar in det. Men jag kan ta lite torrschampo i slutet. Jag tänkte att jag skulle fixa mitt hår lite grann. Så får jag se. Jag tror att jag ska försöka sminka några reels här i eftermiddag. Förbereda lite content inför veckan. Det är min sista jobbvecka nu som kommer. Och det är väldigt roligt. Jag är väldigt taggad. Jag har min nya plattong från GHD. Eller Styler. Startade den. Det här är en GHD Platinum Plus. Och den är så himla bra. I really like it. Värmeskydd från Maria Nila. Deras Quick Dry Heat Spray. Så. Ja. Nu var den färdig. Jag. Ja. Men jag vet inte. Vad jag ska. Jag tror att vi gör så här. Jag tror att jag nu ska fixa håret lite grann. Sen så ska jag gå till gallerian tänkte jag. Jag bor ju precis vid Möllers galleria. Jag ska gå till gallerian tänkte jag. Och köpa. Det finns en asiatisk butik. Köpa lite god grejer. Och göra någonting. Jag har både ett koreanskt recept. Och ett thai-recept. Och ett Asian Express. Typ tänk lite. Typ shop shop style. Jag får undra på om jag bara ska platta håret. Idag kanske. Ska jag vara platt? Det kan väl vara. Nej men så, och det funderar jag på att göra någonting utav dem idag. Och det tänkte jag gå och handla till. Och sen ska jag handla då lock till dem där. Oh, ni vill väl såklart se hur läppgrejerna blev. Nu ska vi se här. Så här blev det då. Nu har jag bara staplat de här fyra.
Utan lock då, men det ska givetvis vara lock på de två under i alla fall. Jag köper väl 4 lock. Så att de kan stå, och så de små där. Och sen tänkte jag, om jag vill så kan jag ställa någonting mer där, om jag behöver. Så det är bra att jag inte fyller upp skåpet för mycket. För då blir det bara kaos igenom en vecka. Det var det som var lite problemet nu när jag fixade i skåpen sist. Så tänkte jag ju inte på att jag får liksom testa nytt smink varje vecka liksom. Det börjar liksom fylla upp. Men jag tror att vi ska göra... Jag tror att jag ska göra en ny rensa smink video snart. Jag brukar ju gilla att göra dem, vad ska man säga, i ett svep. Förstår ni, typ en lång, typ en timme liksom. Förra gången så blev det 2 videor, alla en timme och en kvart typ. Jag tänker typ att jag kommer göra samma den här gången. Jag är inte så pepp på att göra, vad är det nu Ali? Inte så pepp på att göra massa små delar. Det tar så mycket plats på kanalen liksom. Det finns så mycket jag alltid vill lägga ut, så att jag känner att det är roligare att göra långa, som man kan titta på om och om igen. Jag gillar det här också ganska mycket. Det här är Lykos egna torrschampo. Alltså det är liksom inte, det är ingen galen produkt och bara wow, life changing. Men den är bra. Och den suger upp fett i håret bra liksom. Jag blir väldigt flottig i mitt hår väldigt snabbt. Så jag använder torrschampo i stort sett varje dag. Alltså bara lite grann. För att fräscha upp liksom. Jag vet aldrig riktigt vad jag ska göra med luggen när jag har så här platt hår. Den blir ju liksom automatiskt lite flung när jag lockar håret. Men när jag har platt hår, I don't know. Stäng av den här. Och så älskar jag den här lilla silikonsockan så att jag inte bränner mig. Vet ni hur ofta jag har brännsår eller från jävla locktång och sånt. Man är ju klantig som ett arsel. Så är det. Men jag kanske bara snurrar bort min lugg lite grann då. Jag tycker ju inte om att ha den bara hängande så här. Jag blir panikig. Den är ju fortfarande klippt som en gardinlugg. Men den ska få växa ut till sidan igen. Jag är för mycket av en 90s kid hörni. Jag får inte ihop det här att leva med en... mittbena alltså. Jag gör inte det. Jag är på väg. Jag har gått nu. Okej, nu kan vi prata då. Jag tänkte att jag skulle göra Kung Pao Chicken. Det är typ, alltså det är inte asiatisk mat. Eller tekniskt sett kanske. Men det är liksom amerikansk variant på asiatisk mat. Förstår ni vad jag menar? Det blir som en fast food Asian liksom. Och det tänkte jag laga idag. Jag har aldrig lagat just Kung Pao Chicken innan, men det lät så jävla gott. Så det tänkte jag göra. Så jag ska gå nu till den asiatiska butiken. Jag ska gå till Clas Ohlson och köpa lock till de där lådorna på en gång. Annars kommer jag skjuta upp det i flera veckor. Och sen tänkte jag springa in på jobbet bara och prata med Emma som jobbar hela helgen. Så är det min plan. Så jag är på väg till gallerian helt enkelt. Alltså jag bor så nära. Här borta är gallerian liksom. Det är löjligt nära. Så jag kan inte gnälla. Men det gör vi. Jag tror att jag börjar på den asiatiska butiken så att jag inte fyller väskan med massa annan skit. Om jag handlar mycket där. Jag var på Espresso och så köpte en utav isteerna. Jag köpte den som heter Pink Grapefruit och Hibiscus. Jätte, jättegod. Nu går jag genom gallerian lite snabbt. Jag var inne mittemot, eller alltså dörr i dörr med Espresso och så ligger då mitt jobb. Eller som snart inte är mitt jobb längre. Ligger här bakom där jag går nu. Och min vän Emma jobbar ju då och hon, jag köpte en kaffe till henne. Och var och lämnade. Och nu tänkte jag bara gå bort till Ica och köpa kyckling till maten. Ni får se mer vad jag handlade sen. Jag tror att det är en fågel här inne. Oh my god, jag tror verkligen att det är en fågel här inne. Skitsamma. Men så det ska jag göra och sen ska jag gå in och köpa cherry också på Systembolaget. För det behöver jag till maten. Men jag visar er det när jag kommer. Hej mammas älskling. Där är du ju. Hej. Ligger du och sover? Kan du säga hej till din mamma? Kom och säg hej till din mamma. Vad väckte jag dig? Förlåt mig. Oj, god morgon älskling. Har du sovit gott? Men jag är så glad. Oh, nu är jag inne. Jag har lite hjärteglad att mamma är hemma. Nu ska vi laga mat här liksom. Okej, ni står uppe på min fritös. Nu ska vi se här om ni vill se vad jag handlade. Det är ju bara då till maten typ. Eller det är det. Jag glömde gå in. Eller jag struntade att gå in på Clas Ohlson för det var så mycket folk. Det är ju lördag när jag spelar in det här och let me just say, there was a lot of people. Men jag behövde äta mat, så är det ju. Salladslök ska jag ha.
cashewnötter. Det stod jordnötter, men jag gillar inte jordnötter, så jag tog cashewnötter. Chimken. Chimken, chimken. Chicken alltså. Vitlök. Paprika. Sen köpte jag då på den kinesiska butiken, tänkte säga, nej, Anthony's Lips, som då är en asiatisk butik. Så köpte jag svart vinäger, kinesisk svart vinäger. Och det är, om jag har förstått det rätt, en mer mogen vinäger. I don't know. Sen köpte jag sesam oil. Sedan köpte jag, det här var det jag köpte på systemet, jag var tvungen att titta. Det här är alltså sake. The Japanese Refined Sake. Det här är alltså ett en torr, mjuk, välbalanserad sake med inslag av umami, mineraler, körsbär, milda citrustoner, mandel samt en hint av jasmin. Den här ska jag då alltså ha i maten. Sen köpte jag lite snack till mig, det är munkar. Eller munkehålen liksom. Sen köpte jag hoisinsås som ska vara i den och en ingefära. Sen ska det vara lite mer saker i, men det har jag hemma. Så den här damen ska börja laga mat. Men först, samma som sist. Det ser ut som en smutsig, liten smutslig smuts här. Okej, det här är allting som jag behöver till maten. Jag har plockat fram lite disk, det tar jag mellan sen i stegen tänkte jag. Jag har kyckling, cornstarch, ingefära, vitlök, paprika, chilisar, salladslök, hoisinsås, vad var det här då? Sesame oil, där är den mörka vinägen, jag ska ta fram den ljusa också. Saken som jag pratade om, kikoman sojsås, lite olja, cashewnötter, ris där bakom, socker har jag den där fina, och riskokan. Och nu tänker jag att jag lagar mat, hörni. Det blir kul. Men först så ska jag äta en sån här. Det här är liksom ett donuthål, glaserat. Mm. Ah, så gott. Det här är min systerdotter, 6 års favoritsnack. Och hon är ett geni. Kan jag säga. Receptet som jag går efter, då går jag efter det. Precis sådär. Mm, det länkar jag här nedanför så att ni slipper fråga. Nu är jag jättehungrig. Jag ska börja med att göra klart riset. Så att det blir klart. Mm. Okej, nu ska jag öppna Nocco. Jag dricker vanligtvis inte Nocco, jag dricker Celsius. Men den här nya mango smaken är så jävla god. Vad tycker du, Harley? Harleysen är en extremt duktig assistent som ni ser. Och Maggisen har lämnat en liten kycklingbit här. Skulle du kanske vilja ha den? Ligg. Ligg. Ligg ner. Varsågod. Jag sätter det här igen. Jag har marinerat kycklingen. Den ska ligga där och marinera i en kvart till kanske. Åh, nu fick jag något i ögat. Åh, sen har jag en sås som jag ska använda i lagningen sen. Det är också en del av marinaden liksom. Jag har plockat fram thai chilis, paprika och scallions. Nej, inte scallions, det är ju inte bra. Scallions, vad heter det? Salladslök. Och nuts, de kan jag ju öppna. Riset är klart, typ. Jag har ju en riskokare. Så den står här. Den håller på att bli klar, men den står på warm nu. Så den är färdig, det blir perfekt ris varje gång. Det gör mig mycket glad. Och nu ska det här få marinera, sen ska jag bara steka upp det här och det ska tydligen gå väldigt snabbt. Typ sådär 10 minuter, allt som allt. Så, jag går och dricker min Nocco, tänker jag. Ska med min telefon här. Alltså mitt skal är så fint. Och sen så går jag, ska du följa med Annie? Mm. Jag i alla fall går till datorn en stund. Och chilla lite. Mm. Alltså mitt liv. Varför försöker jag göra saker samtidigt? Så jävla dum. Men jag sätter mig här en stund i alla fall. Svara på lite fler kommentarer, för jag hann inte så långt förut. Låt oss se då. Låt oss se om det är gott. Varmt. Mm. Så gott. Mm. Jättegott. Och paprikan har fortfarande sin crunch i sig.
Vrum vrum, jag är i en matkoma som heter duga. Nu ska vi ta tag i den här dagen lite grann. Jag vet inte alls hur mycket jag har vloggat eller inte. Gud, jag har ingen uppfattning. Men jag är mätt nu som fan. Det var skitgott. Så jag rekommenderar ju verkligen att att göra något liknande. Som sagt, jag lämnar receptet där nere. Jag vill bara prata om de här. Jag pratade om de här på min story lite grann igår. Det här är från Exuvians. Det här är deras retexturizing treatment. Och det här är alltså då, det är en PHA och glycolic acid lotion. Med också vitamin E och kesmör. Som ska hjälpa till mot de här, ni vet. Jag vet inte om ni har det på era armar. En del av er har garanterat. Det är som små, jag har mer på överarmarna här uppe som inte syns. Men det är som, det kallas chicken skin. Det är typ prickigt över hela. Och den här ska hjälpa mot det. Så den här har jag börjat testa. Det kommer en recension så småningom. Och den här, vilken jävla produkt. Det här är Exuvians Pedipil. Och det här är till fötterna också med exfoliering etc. Och mina fötter idag nu när jag vaknar, för jag testade dem igår kväll. Mwah! Så sjukt bra. Så de här kommer jag verkligen tycka om. Jag kommer ge er en recension på Instagram kanske eller något sånt. När jag har testat dem lite till. Vad säger du, Holly? Vad vill du? Hopp, hopp, hopp. Det var ingen idé, jag glömde kameran när jag åkte iväg. Nu kommer jag hem igen, jag har varit borta 5 minuter, håller liksom chilla. Nu har jag hämtat skorna. Jag håller för min adress lite här, för den behöver ni kanske inte ha. Och så öppnar vi dem, jag vill se dem så med. Mamma vill se dem så mycket. Okej, okay, så här ser det ut inuti. Look at them. Det här är alltså de helvita. Wow, vad fina. Åh nej, det här var de jag ville beställa. Oh my god. De är så fina, jag hoppas att de matchar nu. De är lite stora i storleken. Jag har 42,5. Och jag har ett par buffalo sen tidigare. Ett par svarta. Och de har jag 42 i. Och de är bra, men jag hoppas att de här kommer vara bra. Låt oss testa. Det här är alltså de vita. De är lite, de är ännu större än de andra buffalo skorna jag har. Men de är jättefina. Jag tror att den här storleken blev bra faktiskt. Jag tror att den här storleken känns bra. Jag ska testa dem lite mer innan jag bestämmer mig, men så fina. Jag tog ut innersulorna i de här. Alltså de som inte sitter fast liksom. Och då blev de perfekta i storleken. Och jag tror att jag behåller dem därför, för de är så fina. Jag älskar dem. They are beautiful. Okej, okay, så här är den gamla buffalon som jag har. Ni ser att den är använt. Den här har jag använt i några månader. Absolut fantastic. Där har ni dem. Det är precis samma style av buffalo. Fast då är då de här vita med lila på. Och så är det en annan typ av buffaloskor. Det här är, undrar om det står här. Det här är i alla fall en annan variant. Ni ser att den är lite mer chunky i hälen. Nu har jag gått runt med skorna på mig faktiskt. Båda är bra. Alltså de lila satt perfekt om jag tog ut sulan. Och den är ganska tjock, alltså inuti. Så jag ska plocka i en lite mindre sula i den. En liten tunnare. Men jag kan ha den även med sulan i. Så det känns ju bra. Nu ska jag plocka undan skräpet efter de här. Vanligtvis så brukar jag spara lite sånt här, ni vet. För emballage och skicka paket och så. Men det enda paketet jag ska skicka i närtid som är något större, det är Kaja Cosmetics-tävlingen som tar slut imorgon, inspelande stund. Och jag behöver en mindre kartong. Så ska jag slå ihop dem här. Jag vet inte riktigt vad jag och Halle ska göra nu. Klockan är så, den här nageln har gått åt helvete. Den har släppt så här. Så jag tror, jag vet inte om ni ser, men jag tror det. Så jag ska försöka se om jag kan få en nageltid imorgon. Oh, au, au. Men annars vet jag inte vad vi ska göra riktigt. Jag ska väl sätta mig och filma, tänker jag. Det är väl lika bra att komma igång, så brukar jag komma igång med jobbet sen när jag väl börjar liksom. Nu är jag på väg ner i källaren. Då ska jag försöka inte ramla här, det skulle ju vara jävligt roligt för vloggens skull då. Men jag har tagit med kartongen och lite glas. Vi har liksom som en liten återvinningsgrej här nere i källaren. Ni har fått ligga lite på laddning en stund och nu har jag plockat fram grejer här. Jag tänkte göra en look. Komma igång lite, känna mig lite fin och fröjd. Jag ska testa X-Lash Eye Gel Mask nu. De verkar skitnice. Så de ska jag testa och sminka mig lite. Så, det blir lite reels, det blir en TikTok, det blir lite så. Så får vi se vad det slutar. Det blir i alla fall blått, which I love. Nu har jag gjort ögonen. Och ni har kanske inte sett den här looken när den här vloggen kommer ut. Men då är det som det. Det här är Felicia Aveklevs collab med Duff Lashes. Och det är 90s kit. De är skitfina. De ska jag applicera. Jag tänkte lite så här. I den här vloggen, eller under den här vloggen, i kommentarsfältet, så skulle jag bli jätteglad om du kunde skriva
saker som du vill se i vloggarna, på min kanal överlag, på Instagram, allting som du är mest tänd på liksom. Jag kommer inte börja vlogga på en daglig basis så pass, du vet, som många andra vloggar, utan här kommer alltid vara en skönhetsrelaterad kanal. Men jag tycker att det är väldigt kul med vloggformatet. Så jag skulle liksom vilja veta vad det är som gör att ni skulle vara okej med att jag gör båda liksom. Jag satt mig här vid datorn lite nu. Det är ändå här jag sitter mest när jag är själv, om jag ska vara ärlig. Åh, så är det. Jag ska öppna flaran. Och det här är vinglas. Jag ser att det är lite så här dammigt så nu. Det får vara, jag inte så kräsen. Det här är mina favoritvinglas. Det är Itala. Jag vet inte riktigt vilken sort det är, men det är egentligen rödvinsglas. Men jag tycker de är sjukt goda att dricka ur. Och ja, glaset spelar roll alltså när man dricker ur någonting, tycker jag. Alltså jag tycker verkligen de är skitbra. De är inte jättebilliga, men de är inte heller jättedyra. Och jag har lärt mig att man måste använda finglasen även vardags, annars så blir de aldrig använda. Speciellt inte typ nu när det är pandemi och sånt, ska de stå och ruttna i i skåpet då. Jag börjar bli lite småhungrig igen, klockan är snart 19. När blir det mörkt nu för tiden? Snart 19 är klockan och jag gjorde ju, alltså maten som jag gjorde till lunch, det gjorde jag en matlåda också. Så den tänkte jag äta ikväll, tror jag. Så tänkte jag ge er en snabb recension på, eller första intryck snarare, på Olaplex Bond Intense Moisture Mask. Jag duschade med den här igår kväll. Jag har gjort en full recension här på min YouTube-kanal redan med alla Olaplex produkter, men den här har ju liksom släppts efter dem, bara nyligen. Den är extremt mjuk, alltså produkten är, alltså mitt hår är så mjukt, så lättgjort, alltså lättskött liksom. Jag märkte det redan igår kväll efter duschen, och nu när jag plattade i morse, så verkligen så himla trevlig. Jag tycker att det är en ganska basic, alltså det ska ju vara bonder i den här, och man kan också använda den ihop med de andra produkterna. Jag ville testa den första gången utan de andra produkterna, och jag gillar ju verkligen de andra produkterna, typ nollan och alltså proteinmasken liksom, deras vanliga mask. Men jag tycker att det här är ett jättetrevligt ansiktsmask, tänkte jag säga. Det är det inte, hårmask för sig själv också, om man bara vill ha, ja men du vet, återfuktning, alla de här grejerna som man vanligtvis får med en hårmask. Så jag tycker den här är jättetrevlig. Jag tycker definitivt att ni ska kika in i det. Och jag tycker verkligen att den ger, det står att den ger body och shine, och det tycker jag verkligen att den gör. Så I really like it. Och den var väldigt dryg. Jag använde två pumpar till hela håret, och det var inte mycket alltså. Och jag menar, den är inte jättestor, men det är ändå 100 ml, så den kommer nog räcka en hel del. Så jag ville bara slänga in den här, för jag kom på att jag nog hade lovat det tidigare den här vloggen, tror jag. Så I really like it. Vad står du och gnäller om, min älskling? Vill du vara med bara? Ja, det är så fort jag pratar med någon eller något, telefon eller vad som helst, så ska han dyka in. Ja, du är så ful. Ja, du är så ful. Ja, mamma, så älskling. Så är det. Skål, hörni. Jag tror att jag ska avsluta den här vloggen med någonting som jag fick ganska mycket på förra vloggen, och jag har hört väldigt mycket på Instagram den här veckan som har gått sedan jag vloggade då, eller den vloggen gick upp. Och det är hela grejen med att jag slutat jobba. För er som inte har sett förra vloggen och inte har något intresse av att göra det, så jobbar jag numera på heltid med mina sociala medier hemma. Jag har två pass kvar på jobbet i inspelande stund, men jag slutar alltså i veckan som kommer och kommer göra det här på heltid. Och det är många som har frågat typ så här: åh gud, hur ska du ha råd med det, eller du vet så. Och det har jag inte. Alltså det är det tråkiga svaret, att det är inte så att jag nu helt plötsligt bara börjar fakturera 60 papp i månaden liksom. Det handlar inte om det, utan det handlar så himla mycket om att jag har mått väldigt psykiskt dåligt på min arbetsplats. Inte av att jobba, utan den arbetsplatsen. Och jag har också känt att jag måste göra ett val någonstans. Att antingen så håller jag på med mina sociala medier, eller så gör jag inte det. Jag är inte typen av person som kan bara såhär, nej men nu chillar jag en period, försöker hitta ett annat jobb och kommer lite mer i balans, du vet, lägger upp en video i veckan. Alltså jag är inte sån. Antingen så gör jag någonting 100 miljoner %, eller så gör jag inte det. Och jag har inget mellanläge, och därför så är det så här: ska jag göra det här med sociala medier, så får jag väl köra nu då. Så bara för att jag nu då går hem, så betyder inte det att sociala medier kan betala mina räkningar. Mina sociala medier drar in såklart lite pengar, absolut, annars hade jag inte kunnat göra det. Men jag har också inte super mycket fasta liksom utgifter.
Jag är inte generellt en speciellt slösig person, förutom på skönhet. Men det är ju också för att jag ska kunna göra content och så. Och jag har en fästman och vi har helt delad ekonomi. Det betyder inte att Fredrik kommer helt plötsligt börja betala mina räkningar, så är det inte. Utan vi har liksom en delad ekonomi så att det funkar att Fredrik betalar lite mer någon månad om det inte går så bra etc. Så jag är inte jätteorolig. Men jag vet att jag har fått jättemycket frågor om det, så jag tycker att det är väldigt värt att ta upp. Och jag tycker att det är väldigt fint att ni oroar er och frågar. Men som sagt, det är inte så att man numera bara para slänger iväg. Absolut inte. Utan det är, det kommer bli tufft och det kommer bli jävligt hårt jobbat. Och det där med min hund. Men jag tror också att jag kommer må jättemycket bättre av det i det långa loppet. För att jag har inte mått bra av att jobba och göra det här samtidigt. Eller, det har jag. Ja, det är egentligen inte så. Hade jag varit på en arbetsplats där jag hade trivts lika bra till exempel som när jag jobbade på Body Shop på Fredsgatan inne i stan. Då, för att jag älskar tjejerna där. Jag älskar i och för sig Emma och Julia som jag jobbar med nu också. Men hade jag trivts lika bra här som jag hade gjorts på Fredsgatan, då hade det här inte varit något konstigt. För då var det inget konstigt. Då var det liksom bara tuta och köra liksom, för det var roligt att gå till jobbet. Det har det inte varit sista året. Och därför gör jag det här nu. Så jag har inga bättre svar än så. Så jag uppskattar verkligen att ni tar er tiden att komma ihåg att använda mina reklamlänkar och titta klart på reklam här på kanalen och du vet så. För att annars kommer det liksom inte gå. Men jag ska inte vara den som är den, utan it is what it is. Och jag är väldigt väldigt taggad. Och det hoppas jag att ni också är. Nu ska jag gå alldeles strax och tvätta av med det här sminket. Dricka ett glas vin till. Jag ska sätta mig här bakom och titta på en film. Och sen ska jag kissa lilla vovven och sen ska vi gå och sova. Tack så mycket för att ni tittade på dagens vlogg. Ha en fantastiskt bra dag, kväll, natt, morgon. Vad nu du tittar på den här. Och så syns vi igen i min nästa video. Hej då!